Ja. Hej och välkomna till Store Man Bäst i Test Edition. Jag heter Nelly och jag ska leda igenom kvällen. Och vid min sida så har jag även Harald, min assistent. Harald, du har ju varit med och sett hur deltagarna skött sig under uppdragen. Vad tycker du? Ja, det har ju funnits en del kreativitet, en del ologiska lösningar, utan att säga för mycket. Men jag har ju haft ett helvete på jobb igår. Titta här. Men, är det den här som är fyllad? Nu förstår jag. Ja, men det ska bli otroligt spännande att se hur och om deltagarna har löst sina uppgifter. Jag tycker att vi börjar med att bjuda in vår första deltagare, Erik. Hej! Hej Erik! Ska jag bara ta plats eller? Jo, bara slå sig ner. Mm. Så, då ska du få berätta lite om dig själv bara. Ja, vad ska jag berätta? Erik Kristiansson, har bott här i... Ja... Snart 6 år, bodde i Boden innan och, ja, vad ska jag säga, jag får väl citera Tratten från den klassiska tv-serien Tratten och Finkel. Jag är en vanlig kille med båda fötterna på jorden, ser rätt bra ut och har en jävla massa schyssta idéer. Ja, vi får väl se. Är du nervös? Jag tänkte, är du nervös för att se alla andra eller är du mer nervös för att se dig själv? Men du verkar ju ha ganska gott självförtroende. Ja. Det kommer att krossas nu efter vi får se. Det ska bli kul och spännande. Ja, vi tycker också det. Mm. Välkommen hit. Hej och välkommen. Tack. Alltså himla cool tår också. Ja, visst har jag. Så Marianne, då ska du också få berätta lite om dig själv. Yes. Jag heter Marianne, jag är 28 år, jag är född och uppvuxen här i Storuman. Jag jobbar just nu på Parkskolan. Jag bor med min sambo och våra 2 barn i Barsele. Mm. Och hur tycker du att det var att vara med igår? Var det nervös eller var det roligt? Ja, det var jättenervöst i början. För när man ser på tv då sitter man ju på alla svar. Mm. Då kan man ju allt. Ja. Det var lite annorlunda att vara där själv. Ja, absolut. Skulle du satsa pengar på dig själv? Eller skulle alla dagar. Ja, helt rätt svar. Det ska bli spännande att se dig också. Hur det resterar. Då tar vi in... Hej Tommy! Tjena! Tommy, varsågod och slå dig ner. Tackar. Då ska du också få berätta lite om dig själv. Jaha, Tommy heter jag. Kommer från Västerås från början. Bor utanför Storuman just nu. Jobbar väl på industri. Håller på med e-sport på fritiden. Mm. Ja, men det är bara utdelningar som har kommit hit. Det var Marianne som är född där. Ja, men vad roligt. Hur tycker du att det har gått? Ja, det får vi väl se snart. Ja. Är självförtroendet högt eller lågt? Alltid högt. Ja, men vad bra. Snyggt, men då går vi över till den sista deltagaren och det är Daniel. Hej och välkommen Daniel. Men tack. Jag ser att du är en ny människa från igår. Jajamän, det har skett lite förändringar. Ja, vad roligt med förändringar, eller? Ja, vi får se. Mm. Det blir nog mer förändringar sen också. Ja, vad tror du om dina chanser ikväll? Ja, hemma i tv-soffan är alltid bäst. Mm, mm. Nu har jag fått testa här på riktigt och vi får väl se. Kanske inte lika bäst längre. Har du sett bäst i test förut? Jajamän. Flera gånger. Är du duktig på att kommentera? Jajamän, och jag kan tala om precis vad de gjorde för fel. De skulle ha gjort så här och så här och så här. Och nu ger jag chansen att andra att tycka så om mig. Mm. Jag kan säga att Daniel är ju en av dem som har anmält sig flest gånger till den här tävlingen. Även när vi hade det som ett aprilskämt. Okej, okay. Han var på direkt. Han var direkt. Jag taggad. Ja. Ja, vad kul. Du ska också få berätta lite om dig själv så att vi vet vem du är. Ja, nej men Daniel Tanderyd, virpanna på Storumans kommun, nästan lärare. 3 barn och kommer att ha fruktansvärt roligt det här programmet. Ja, ja men det hoppas jag. Det kommer nog vi också ha. Det är otroligt spännande att få se vad ni har kokat ihop.
Ja, men då tycker jag att vi börjar köra igång och se hur ni har läst alla uppdrag och om ni har läst dem kanske framförallt. Yes, men då var vi alla samlade, så då ska vi börja kolla på de olika videosarna. God dag. Hej hej. Varsågod. Oh. Ska jag läsa det här då eller? Ja, det är väl så man gör. Mm. Utmaning. Sommarparty på Boxhandstranden. Duka på bordet med saft och vattenmelon för 4 personer och tänd elden för en, för en härlig mysstund. Men... Sanden är lava. Nuddar du sanden är du diskvalificerad. Du har 15 minuter på dig. Din tid börjar nu. Varsågod. Åh, gud. Ska jag ta mig dit? Hur går tankarna? Åh, nej! Oj. Så. Vad ska jag se? Går det bra, känner du eller? Va? Går det bra? Ja, vi ska se. Hur går tankarna? Va? Hur går tankarna? Tankarna går som så att jag hade tänkt tillverka någon slags lavaskidor. Vad fint! Nej! Oj, nej men. Ja, den här vill ju ingen äta. Oj, oj. Oh. Ja. Så man kan ta sig fram på lavan utan att brinna upp. Men... Elden är alltså längst ute här. Ja, den elden. Ja, vi testar väl. Det är lika bra att testa lavaskidorna skarpt, så att säga. I den brinnande lavan. Det ser ju stabilt ut än sådär. Jag hoppas att inget ramlar loss och du blir diskvalificerad. Ja, precis. Vad fan, det finns ju ingenting att elda med. Får inte distrahera mig. Förlåt. För då ramlar jag i lavan. Hej. Oh. Ska vi se, vill de ha lika mycket kanske? En. Två. Tre. Åh. Oh. Ja. Jag förstår det, då ska vi se. Det är spännande att kolla på valkamera sen och se om foten har varit i eller inte. Det har den inte. Du har goda 5 minuter kvar.
Åh nej. En, två, tre. Vad ska vi? Och eld. Eld är inte min grej. Nu ska vi återigen gå. Vi behöver förstärkning. Oj, det är långt dit. Goda 8 minuter kvar. Nu är ju frågan den. Nej, varför ska det blåsa? Men skrutt, det här lär ju ta 8 minuter. Burn! Jag ser eld, så godkänt för mig. Godkänt. Känner du att du är klar med uppgiften eller? Om jag är klar? Ja. Jag kanske måste tillbaka. Är du nöjd där, känner du? Ska bara dubbelkolla vad uppgift eller trippelkolla vad uppgiften egentligen var. Ja, du kan ju läsa den högt så ser vi om du har klarat av det. Ja, det kan vi göra. Sommarparty på Boxanstranden. Duka upp bordet med saft och vattenmelon för 4 personer och tänd elden för en härlig mysstund. Men sanden är lava. Nuddar du sanden är du diskvalificerad. Du har 15 minuter på dig, din tid börjar ja, då. Jag vet inte. Jag tycker jag har löst uppgiften. Ja, då stannar vi tiden där. Du har en minut till godo också. Är du nöjd? Ja, jag är nöjd. Ja, då stannar vi tiden där. Jag är färdig. Om det är rätt eller fel får vi se imorgon. Yes, det var Marians bidrag till picknicken. Och bra jobbat, Erik. Då är nästa deltagare. Då tar vi Barsles egen Daniel. Jaha. Tjena moss. Tjena moss. Varsågod. Jaha. Och det här är... Utmaning. Sommarparty på Voxanstranden. Duka upp på bordet med saft och vattenmelon för 4 personer och tänd elden för en härlig mysstund. Men sanden är lava. Nuddar du sanden är du diskvalificerad. Du har 15 minuter på dig. Din tid börjar nu. Elden är där. Elden är där. Lycka till! Oj! Duka upp med saft och vattenmelon för 4 personer och tänd elden. Jaha, ja. Då behöver jag en plan. Ska vi se.
Vad har vi? Papper, tidningspapper, en tändare. Det kan vara bra att ha. Firestarter ska vi tro en bra grej. Och. Alltså, jag vet inte, vi testar en annan lösning. Duka upp med vattenmelon, den ska skäras upp eller inte. Förmodligen inte. Det här har jag inte tänkt igenom. En klok man har tagit bägge grejerna på samma gång. Jag ska inte stressa dig. Jag hoppas du vet uppgiften, för ditt papper är på väg att blåsa iväg. Jag får winget om inte annat. Precis, jag inte har missat någonting. Tänd elden. Att på något vis ska få det här. Jag var medveten att den här inte funkar. Perfekt väder det här. Om jag kör 400 såna här så blir besvärligare för nästa. Men medvetet köpte en grej för dollar. Eller är det någonting som inte funkar? Nu ska vi se. Jag har ingen aning vad det här är. Vi stoppar på lite. Det ser säkert bra ut. Vi ska se. Det är saft för 4, en vattenmelon och elden brinner. Ingen har sagt att jag är klar. Vad har jag gjort fel? Duka på bordet med saft och vattenmelon för 4 personer. Tänd elden för en härlig mysstund. Det ser inte så mysigt ut. Vi kollar. Ska man äta med? Nej, jag får vara klar sådär. Vad säger du, nöjd? Jag är nöjd. Borde jag vara det? Ja. Mina livlinor blott iväg i alla fall. Så. Jajamän. Ja, vi ser väl. Ah.
Ja, säger vi att du är nöjd med det nu? Mm? Ja, vi säger att jag är nöjd med det där. Ja, tack Daniel. Sist men inte minst har vi... Mm. Då blir det e-sportgurun Tommy. Välkommen. Tackar, tackar. Varsågod. Ja. Sommarparty på Boxhandstranden. Duk upp på bordet med saft och vattenmelon för 4 personer och tänd elden för en härlig mysstund. Men sanden är lava. Nådde du sanden är du diskvalificerad. Du har 15 minuter på dig. Din tid börjar nu. Varsågod. Om man får alltså inte nudda sand. Här har vi någonting som... Jag får inte nudda sanden, men andra grejer som jag står på får nudda sanden. Då har vi faktiskt en påse här. Det går att använda som en sko, eller två. Men du, vi knyter fast den här runt foten, så har vi en sko. Trodde jag. Eller bara knyta så att den sitter kvar. Ja, men den där sitter. Fan, jag för stora fötter. Gick inte heller som jag planerade. Vi har något snöre här. Ett skosnöre. Eller ska vi hoppa på ett ben? Nej. Det ska vi se. Det ser klokt ut i alla fall. Ja, jag går inte på sanden. Så. Jaha, ska man skära upp den här nu också för 4 personer? Oops. Jag skulle lyckas skära den där om den ska skäras upp till 4. Det var ju det också. Har vi någonting att skära med? En sax? Ja, men du, jag hade ju en kniv här. Jaha. Nu ska vi se, hur skär man en sån här då? Två. En, två. Och sen var det en brasa. Jag har hört att den ska vara ett hett derby. Så nu ska vi se om det brinner bra. Jag tar de grejerna nu då. Brinn! Brinn! Nähä. Kom igen. Nähä. Jag har fel på tändstickorna. Åh! Det är klart. Jag bara sätter sig och fika. Nu är jag nöjd. Ja, testa den här tiden. Snyggt. Jag kan säga att du gjorde det på 6 minuter. Jaha. Mm. Jag vet inte om det är bra eller dåligt, men det är gjort. Det får ju domaren bestämma imorgon, tänker jag. Jaha. Ja, men vi kan börja med Erik då. Mm. När du fick frågan, vad tänkte du då? Var det första, var det elden eller var det själva picknicken som du såg som problemet? Nej, alltså jag... Eller såg du problemet nej, jag tyckte att det här blir ju lätt, bara jag skaffar full rörelsefrihet. Mm. Och då tänkte jag så här, ska man lägga ut grejer som Marianne gjorde senare? Men då tänkte jag, nej men... Nej, då har man ju faktiskt inte full rörelsefrihet, utan jag vill
Jag vill ha full egen rörelsefrihet, så jag tänkte att då jag knyter fast någonting på fötterna. Mm. Och det var väl en ganska bra idé, men det där våffeljärnet var inte... Ja, alltså alla grejer så känns det som att våffeljärnet kanske inte var det första man skulle välja. Men... Nej, nej, visst. Alltså, nej, Thomas var ju kanske bättre och smartare, men jag är ändå ganska nöjd. För jag fick ju faktiskt till det på slutet, så att jag är ändå ganska nöjd med genomförandet. Mm. Ja, jag vet inte vad du tycker, men jag tycker att Erik hade en av de mest kreativa. Jag tycker han nästan vinner det kreativa priset i det här. Ja, det tog sin tid i alla fall. Ja. Det gjorde det. Men absolut kreativ lösning. Mm. Sen, du tänkte ju inte så högt. Utan du var ju mest i din egen lilla värld och visslade och höll på. Så att det var ju som synd att man inte fick som ta del. Så att, men det, i och för sig var det mer spännande för att man inte såg vad som skulle hända. Alltså jag var ruskigt fokuserad på uppgiften. Ja, så jag kunde liksom inte kommentera för någonting. Fokus. Nej, det var tur att Harald ställde lite frågor så att jag var tvungen att säga... Komma tillbaka i verkligheten. Ja, precis. Ja, då var det ju nästa, och det var Marianne, som jag sa. Marianne nummer två. Mm, mm. Ja, Marianne, då var ju du på tur. Är det någonting du hade velat göra annorlunda i ditt tänk och utförande? Nej, men planera bättre så att man inte behöver kuta åt och fram så många gånger. Mm. Det var ju som att man fick ändra sig och så gå tillbaka. Sådär. Men annars är jag rätt nöjd ändå. Mm. Bron var liksom en bra idé, känner jag. Mm. Vad tyckte du var svårast? Att göra upp eld är ju inte min starka sida. Jag har ju aldrig fått göra det. Det är ju alltid pappa som har gjort det. Ja, jag har aldrig men fått göra det. Du observerade bara. Jag tyckte det gick snabbt för dig. Ja, jag hade tur den här gången. Yes. Och så trean, Daniel. Din eld gick ju inte lika smidigt. Men påshoppningen gick bra. Har du tränat mycket på midsommar? Inte ett dugg. Nej, du hade det i sig. Jag tycker du hade det i dig. Vad tyckte du var svårast? Svårast var egentligen att hålla fokus på vad jag skulle göra. Mm. Man fick som tunnelseende ibland så att ja, men jag hoppade bara från punkt till punkt och gjorde saker. Det var aldrig någon tankevärd. Är det någonting du hade velat göra annorlunda? Jag hade kanske lagt lite mer krut på presentationen av mysfiken. Ja, ja. Nej, men det var faktiskt pluspoäng. Du försökte ju ändå tänka på dukningen. Det tyckte jag ingen annan riktigt försökte med. Så att, det var ju pluspoäng till dig faktiskt. Men då så var det sista, Tommy. För dig gick det ju ganska bra. Ja, hyfsat bra. Ja. Mm. Vad tyckte du var svårast? Att skära vattenmelonen. Ja. Just att hitta kniven först. Stå och fundera, vad ska jag göra för att få... vattenmelonen delad, ska slås undan eller ska leta efter en kniv. Ja, det var ju tur att du gick tillbaka. Eller? Ja, det var ett bra drag. Jag tror att gästerna hade tyckt att det var en minuspoäng att få slush, ja. Slush vattenmelon kanske. Då så. Jag tänker att, har du någonting du vill kommentera som du märkte av? Nej, jag är inne på lite, jag vill återgå lite till vattenmelonen och Daniel. hur tankarna gick, för du var inne på besticket. Ja, men sen tänkte jag att ja, men det är fyra personer, men jag vet ju inte hur mycket var och en äter, så det är lika bra att de får skära upp nära själv. Ja. Jag menar, det är inte säkert att alla äter exakt lika mycket. Ja, jag tänker ju, det var ju typ det jag tänkte på när jag tänkte att man skulle bjuda på vattenmelon. Då tänkte jag att man vill ju gärna ha det som fina skivor och så, men det tycker jag inte att någon lyckades med. Men sämst tycker jag dock att Marianne lyckades med. Hon, om man inte vill ha gräs i sin vattenmelon eller lava slash sand, då kanske man vill typ ha den uppfört på bordet. Det kanske inte gästerna ser när de kommer dit, att den, hur vattenmelon har blivit behandlad. Men det var ju nästan lite... Vi såg ju alla att den blev antastad på stranden där. Så där var ju lite minuspoäng, tänker jag. Men Marianne hade ju också, att hon var ju omtänksam inför nästa deltagare och såg så att allting var snyggt och så. Men nu var det väl kanske lite mer gästerna vi skulle tänka på.
Men sen, smartaste tekniken, det var väl ändå Tommy. Kan vi väl leva som. Det såg ut att gå smidigast. Sen i realiteten vet jag inte, men du kanske håller med om det. Att han tog det. Tommy var bäst med det. Mm. Då har vi 3-2 poäng kvar. 3-2. Ja. Ja, vill du säga, ja, men vi kanske ska spara poängen. Vi kanske ska börja med att säga poängen då. Alltså att jag ska sammanfatta. Jaha, jag trodde du var inne på det. Ja, men jag tänkte om du ville säga. Nej, du bestämmer. Ja, okej. Okay. Ja, men då 4 poäng går alltså till Tommy för den smartaste tekniken och att du skärde upp vattenmelonen och serverade. Och på tredje plats så blev det Erik för att han hade... Nej, andra plats! På tre poäng så hade vi Erik för den mest kreativa lösningen. Och också väl utförd. Du fick ju sakerna på bordet och det var snyggt och rent. Sen var det ju det andra... Nej, 2 poäng och 1 poäng. Och då var det ju det, men... Jag tror ändå att sandmelonen gör att Marianne får 1 och Daniel, du får hoppa upp till 2, en fast det inte din var skärd. Men jag tar hellre än att jag får dela melonen själv än en sandmelon. Så tänker jag. Melonen är viktig på sommaren. Taskigt. Ja, så ställningen alltså att Tommy leder och Erik en andra plats, Daniel en tredje plats och Marianne en fjärde. Men vi har ju en tävling kvar. Vi har till och med 2 tävlingar. Ja just det, 2 tävlingar kvar. Jag tycker vi kan stanna nu. Jag tackar för mig. Så klockan är mycket.